Klockan är 21. Det här är Aktuellt. Sverige skickar ytterligare 5 000 pansarskott till Ukraina. Hundratusentals flyktingar väntas till Sverige. Hur ska misstagen från 2015 undvikas? Migrationsverkets generaldirektör Mikael Ribbenvik i Aktuellt. Och idag har elever och skolpersonal i hela Sverige hedrat minnet av de två lärarna i Malmö. Ja, välkomna till Aktuellt. Sent i eftermiddag kom alltså beskedet. Sverige kommer att skicka fler vapen till Ukraina. Och det handlar om ytterligare 5 000 pansarskott samt utrustning för minröjning. Regeringen fick idag riksdagens stöd för att skicka ytterligare krigsmateriel till Ukraina. Det handlar om 5 000 pansarskott av modellen M86, men också om utrustning för minröjning. Situationen i Ukraina kräver hela paletten av åtgärder. Humanitärt stöd, livsmedel, internationell solidaritet och vapen och sanktioner. President Zelensky har ju begärt betydligt fler vapen än detta. Varför skickar vi inte mer? Ja, men alla de här besluten handlar om att bäst trygga Sveriges säkerhet och vår befolknings säkerhet. Och det gör vi bäst genom att stötta Ukraina i det här läget. Men det är ju samtidigt så att vi behöver kunna försvara oss själva. När Sverige senast beslutade om att skicka vapen till Ukraina var Vänsterpartiet emot. Men inte den här gången. Ja, vi är mycket eniga i det här beslutet. Ukraina har rätt att försvara sig. Och de har att göra med en brutal nationalistisk invasionsarmé som behöver försvinner ur landet. Det här blir det andra militära stödpaketet som Sverige skickar till Ukraina, och det formella beslutet fattas imorgon. I en skriftlig kommentar säger försvarsminister Peter Hultqvist så här om leveransen. Deras kamp är ju också en kamp för den europeiska säkerhetsordningen. Carl Fredrik Kleberg och fotograf Lars Lyrefelt finns med oss i Kiev. Carl, vad betyder det för Ukraina att Sverige skickar fler vapen? Ja, alltså stöd militärt är ju någonting som man från ukrainskt håll har efterlyst under lång tid och fortsätter att efterlysa. Ukraina har ju velat ha mer avancerade vapen också, särskilt mot ryskt stridsflyg och flotta där ryska styrkorna är mer tekniskt överlägsna jämfört med de ukrainska. Vi har också här på plats i Kiev träffat minröjare från ukrainska militären som har framhållit just att kvardröjande sprängladdningar är någonting man är oroliga för. Så att det här är ju en typ av stöd som man efterfrågar även om man också har velat ha mer avancerade vapen. Carl, under gårdagen så hade ni utegångsförbud i Kiev. Hur är läget idag? Det här utegångsförbudet hävdes 7 i morse. När vi varit ute på stan så har det varit ovanligt långa bilköer under de få bropassager som finns då, där folk har velat ta sig in till stan igen och till exempel köpa mat eller besöka apotek och på olika sätt fylla på förnödenheterna. Samtidigt så har vi här under kvällen och eftermiddagen och kvällen kunnat höra flera flyglarm senast här för ungefär 10 minuter sedan på Självständighetstorget här bakom mig. Men vi har också hört ljudet av explosioner och skottlossning på avstånd. Så att den här striderna och kriget här i Ukraina är ju helt och hållet närvarande, även om här i centrala Kiev så hörs det på avstånd. Tack så länge, Carl. Vi fortsätter att följa din rapportering förstås. Och vilken minut som helst nu så ska USAs president Joe Biden landa i Bryssel. Han ska delta i flera möten. Ja, imorgon så hålls ett NATO-möte, ett G7-möte och ett EU-toppmöte där västvärldens ledare ska diskutera kriget i Ukraina. Och vi har nu med oss våra korrespondenter David Boaty i Bryssel och Stefan Åsberg i Washington. Och först, David, Joe Biden ska alltså landa i Bryssel när som helst nu. Vilken betydelse har det att den amerikanska presidenten kommer?
Ja, först NATO-mötet där Sverige och Finland inte är medbjudna den här gången. De ska prata om upprustning, fler soldater under NATO-flagg i 4 länder i Östeuropa. Och så bekräftar det här löftet, artikel 5, ett angrepp på ett medlemsland är ett angrepp på alla. Och det är klart att de här orden har ju större tyngd när ledaren för världens största militärmakt är på plats. Sen G7-mötet och sen EU-toppmötet, och det är faktiskt unikt att en amerikansk president får sitta med i rummet inbjuden med de 27 EU-ledarna. Då ska de ju fortsätta visa enighet och så samsynka hur väst kan fortsätta sätta press på Ryssland med utökade sanktioner och så stötta Ukraina. Mm. Och Stefan, då från Joe Bidens perspektiv, vad vill han uppnå med sitt deltagande? Ja, det viktigaste är att visa Vladimir Putin och Ryssland att EU, NATO och USA står enat mot Ryssland och kommer att stå vid Ukrainas sida även om det här blir ett långt och kostsamt krig. Biden har också ett viktigt möte i Polen på lördag. Det vore spänt mellan länderna sedan USA stoppade Polens försök att skicka stridsflyg till Ukraina. Nu vill Polen dessutom se en fredsbevarande styrka i Ukraina, vilket blir en ny utmaning för president Biden och Vita huset. Men det är en situation där det mycket står på spel och USA också vill se någon slags handlingsplan för om Ryssland använder kemiska stridsmedel i Ukraina. Mm. Och hur ser Biden på sin egen roll i förhållande då till NATO? Ja, som han är ledaren för det här arbetet mot Ryssland och hela valrörelsen för 2 år sedan så hörde vi honom säga att han var den stora ledaren med internationell erfarenhet redo att hantera allvarliga kriser och där är vi nu. Men vi är i en märklig situation där Biden på något sätt måste förlita sig på den största utrikespolitiska motståndaren, åtminstone innan kriget, Kina. Bara Kina kan ordentligt sätta press på Ryssland i det här skedet. Och president Biden hoppas också att han ska gå vidare ur den här svåra situationen och på något vis hitta en lösning på den situation vi befinner oss i. Och då framförallt på en diplomatisk väg, även om han möts av kritik här i USA från både demokrater och republikaner att USA är för passivt. Själv säger han ju om och om igen att hans huvudbudskap och huvuduppdrag är att förhindra ett tredje världskrig. Mm. David, intensiva mötesdagar väntas alltså framåt. Vad kan vi vänta oss av dem? Ja, när Biden har gått så kommer EU-ledarna prata om flyktingsituationen och sen på fredagen om energipriser. När det kommer till flyktingarna så har den svenska regeringen varit väldigt tydlig med att man inte vill se en upprepning av 2015 där väldigt många som flydde då sökte sig till Sverige. Men hittills så har det ju inte varit så utan de flesta har stannat i grannländerna, framförallt Polen. Kanske beror på att det är många kvinnor med barn som flyr som hoppas att kriget snart ska ta slut och kunna återförenas med pappa. Så här kommer diskussionen mest handla om hur Europa kan stötta Polen i det här. Och gällande energipriserna så är det en del länder i Sydeuropa som vill att EU i alla fall tillfälligt skrotar statsstödsregler så att man kan sätta ett tak på energipriser så människor ska ha råd att betala elräkningen. Men det här kan vara lite känsligt för Europa har ju som en av sina grundpelare att man är en enda stor fri marknad utan statsstöd och subventioner som rubbar konkurrensen. Mm. Tack så mycket David och Stefan för era rapporter. Malin. Ja, och samtidigt som västvärldens ledare samlas så pågår kriget. Vi ska till staden Mykolaiv nu i södra Ukraina. En stad som blivit symboliskt viktig sedan den återtogs från ryska styrkor. Men nu närmar sig striderna igen. Tamaras födslovärkar har börjat. Ett par mil bort pågår intensiva strider om hennes stad. Mitt i allt får hon en stund att prata med nyhetsbyrån Reuters journalister. Krigets skräck och stress har skapat en våg av förtidiga födslar på sjukhuset här. В начале первых дней 10 был просто бэйби-бум, было много родов, был на фоне стресса, наверное, или как было, очень много было в роддоме родов. Как бы мы так это всё неожиданно, не так как обычно, как бы.
Mykolaiv är en strategiskt viktig stad på den ryska offensivens väg mot Odessa, Ukrainas tredje största stad och viktigaste hamn vid Svarta havet. I krigets inledning intog ryska styrkor delar av Mykolaiv, men efter flera dagars strider lyckades ukrainska styrkor återta staden och till och med trycka tillbaka den ryska offensiven flera mil österut mot den ryskkontrollerade staden Cherson. En insats som blivit en symbol för de ukrainska soldaternas oväntade styrka. Men staden är fortfarande under regelbunden beskjutning. Igår träffades ett hotell och en psykiatrisk klinik inte långt från sjukhuset. Обидно до слез, что действительно бывшие узами связаны украинцы и русские так подло поступили с нами. Så mitt i all död, ett liv. Hon är bara minuter gammal, lilla Katja, född in i krigets Ukraina. Отлично, хорошо, больно, но хорошо, счастливо вообще. Несмотря на все, что делается, я сейчас самая счастливая. Мне очень хорошо, что дочь здоровая, что все хорошо. Дай Бог будет мир. Ja, en av alla berättelser ifrån krigets verklighet. Oskar Jonsson, välkommen till Aktuellt, forskare på Försvarshögskolan. Tackar. I natt så är det då en månad sedan de ryska trupperna gick in i Ukraina. Om vi tittar på den här kartan igen, vart i kriget befinner vi oss nu? Nej, men nu har vi under en månads tid egentligen sett ganska snabba ryska framryckningar i delar av landet, framförallt i söder som vi kan se här. Där vi hade inslaget från Mykolaiv ligger där. Därtill i norr mot Kiev har det tagit ganska mycket stopp. Och sen så i östligaste delen så ser vi också stora trupprörelser. Så någonstans så verkar det som att den ryska farten framåt i invasionen börjar ta slut. Och man har övergått mer och mer åt rena terrorbombningar av städer. Mm. Jag tänker att vi ska fokusera på några av de här platserna som du nu pekar ut. För Ukraina verkar ju samtidigt nu också gå på offensiven. Vi hörde här då i reportaget Mykolaiv som ett exempel. Om vi zoomar in här på området kring Kiev. Mm. Två mindre städer i utkanten av Kiev här som nu för några dagar sedan såg det ut så här. Mm. Och sen så nu framåt har det rört sig och Ukraina har återtagit kontrollen i de här städerna. Vilken betydelse har det? Mm. Nej, men det har en betydelse och det har varit ett prioriterat mål från den ryska sidan att försöka omringa Kiev och skära av försörjningen och skära av mat, skära av ammunition för att få då den politiska ledningen att ge upp. Men här någonstans får man ju då bilden att den ryska invasionen egentligen börjar tappa farten, vilket gör att man från Ukrainas sida kan slå tillbaka på ett par delar. Och det är också kopplat med att man har en ganska bra lägesbild från Ukrainas sida. Det finns ju rapporter om att man får underrättelser från USA i realtid, vilket gör att man kan se vart ryssarna är svaga och sen således utnyttja det och slå tillbaka där. Mm. Så att, det är absolut positivt att Ukraina lyckas slå tillbaka i delar, men det är för tidigt att ta det som en inteckning att nu kommer man vända hela kriget och vinna. Mm. Om vi blickar mot östra Ukraina som det ju hela tiden talas mycket om. Här kommer då uppgifter om att Ryssland eller ryssarna i då östra Ukraina vill omringa de ukrainska trupperna. Varför vill man det? Mm. Men om vi tänker innan kriget, då var ungefär 50% av den ukrainska väpnade styrkorna i östra Ukraina runt här. Och det här man har de tyngst befästa platserna. Så att kan man skära av dem ungefär här någonstans, då kommer man dels åt väldigt mycket territorium, men sen har man också en möjlighet att sluta en väldigt stor del av de ukrainska väpnade styrkorna. Så att det är där de är som bäst på att försvara sig och det är därför man också har gått runt från fronten norrifrån och söderifrån. Mm. Nu i morse så kom också en underrättelserapport där som då gör gällande att Ryssland nu skulle ha siktet inställt på Odessa som vi ser här nere i sydvästra
delen av landet. Ja, vad talar för det? Nej, men Odessa är en väldigt viktig stad, en av Ukrainas största städer. Och där skulle man kunna skära av Ukrainas förbindelse till Svarta havet. Och det är viktigt att minnas att varenda kvadratmeter som Ryssland tar nu, det är en kvadratmeter som Ukraina kanske aldrig får tillbaka. Och då förvandlar man Ukraina till ett landlåst land, så att säga. Men det är fortfarande en bit kvar dit. Som vi såg, Mykolaiv ligger nordväst om Cherson. Där har man inte ens lyckats kommit runt den. Och så finns det rapporter om då landstigningsfartyg som har laddat upp från Krim och dit, men sen åkt tillbaka för att förutsättningarna inte varit rätta för att genomföra en landstigning. Så att jag ser det inte som omedelbart nu. Slutligen då, Oskar, vilka möjliga utgångar finns nu? Ja, det är väldigt svårt att veta hur det här kan sluta. Det finns väldigt mycket kraft kvar i de ryska väpnade styrkorna, så att än är det lite för tidigt att hoppas att det här tar slut. Jag tror att det viktigaste är att för Putins del så är det jättesvårt att återvända hem med saker som man hade kontrollerat innan kriget. Det vill säga, han har riskerat allt för att bara få lite mer kontroll runt Donetsk, Luhansk, Krim och ukrainsk neutralitet. Allt det hade han innan kriget. Oskar Jonsson, tack för att du kom hit den här kvällen, och över till dig, Katja. Ja, fram till idag har dryga 20 000 människor från Ukraina ansökt om skydd i Sverige. Migrationsverkets huvudscenario är att den siffran kommer att stiga till omkring 76 000 människor fram till juni. Och om kriget blir långvarigt, ja, då bedömer regeringen att Sverige kan komma att ta emot uppåt en 300 000 ukrainska flyktingar. Det här ställer ju enorma krav på våra kommuner. Och visa av mer eller mindre dåliga erfarenheter från flyktingvågen 2015 så ropar de nu högt efter besked om boende, om ersättning för kostnader, om fördelning bland mycket annat. Och det här ska vi prata om med Migrationsverkets generaldirektör Mikael Ribbenvik strax. Först till verkligheten för Alesia och hennes två döttrar som fått en tillfällig fristad i en husvagn. Бюстгальтери, трусики, наші футболочки, деякі штани і те, що у нас тепліше. 20 minuter. Det var vad de hade på sig att packa. Ми їх ось тут і документи, от наші документи. 20 minuter för att bestämma vad som skulle följa med från Kiev. Взяли ікону з собою, тому що ми молимося до Бога, просимо його допомоги, і дівчатка взяли собі англійські книжечки. Вони займаються англійською мовою. Це все? Це все. Det blev ungefär så mycket packning som får plats i en normal svensk husvagn, parkerad på en villatomt i Roslagen hos familjen Jansson. Här bor Alesia och hennes två döttrar sedan en vecka tillbaka. Нам з одягом допомогла Софія із Свеном. Навіть давали на прокат автомобіль. Це дуже хороші люди. Тобто все, що ми, в нас може виникнути потреба, нам на даний момент волонтери і сім'я, яка нам надала житло, допомагають. För tre veckor sedan gick Lydia och Adriana i skolan och Alesia arbetade som fastighetsmäklare i norra Kiev. Idag är många av de lägenheter hon har sålt skjutna till grus. Alesias man är den enda av dem som idag är kvar någonstans i Ukraina. My mind there in Ukraine. But my body is here, and I feel protect and peace. I cook and sell food in this shop. Якщо за десь місяць ми не повернемось, не закінчиться війна. Я хочу піти тут в школу, познайомитися з новими людьми, але є одна проблема, я зовсім не знаю шведської мови. Вот.
På mindre än en månad har de helt bytt liv. Nu handlar det om att klura ut var och hur man sätter ner fötterna i det nya landet. Jag буду пробувати знайти якусь для себе роботу. Буду вивчати шведську і піднімати рівень англійської мови для того, щоб мені вдалося знайти роботу. І дівчаток спробую влаштувати у вашу школу. Alesia har tjuvstartat med att plugga svenska via nätet. För 8 dagar sedan hade hon aldrig hört ett enda svenskt ord. Nu håller hennes öron på att vänja sig vid det nya språket. Like is to ton to o to toro. A song, slowly song. 12-åriga Lydia har fortfarande engelska på distans med sin gamla ukrainska skola. Det är det sista som finns kvar av en klass som likt en maskrosboll man blåser på sprids ut över världen. Jag останні 3 тижні вот від початку війни я не відчуваю себе якоюсь енергійною, не відчуваю себе в порядку. Відчуваю себе весь час сонною, втомленою. У мене весь час переживання, весь час якийсь стрес. І ну, тому якби погано я сплю, можна так сказати. 20 minuter tog det att packa. 2 veckor att byta liv. Hur länge det här varar är det ingen som vet. Välkommen Mikael Ribbenvik, generaldirektör på Migrationsverket. Tack. Hur skulle du beskriva boendesituationen generellt för de nyanlända? Just nu så har vi ett stabilt läge efter några veckor där vi har byggt kapacitet. Vi har fått upp registrerings- och ansökningskapacitet. Alla som vill söka kan söka. Vi har en digital ansökan. Boendesituationen, där har vi en god framförhållning nu. Vi har skaffat många boendeplatser, men framförallt så har kommunerna hjälpt till i det akuta skeendet. Så att vi har platser nu. Mm. Den stora frågan är ju var flyktingarna ska bo lite mer långsiktigt. Och där har ju ni sagt att ni vill inte göra om samma misstag som 2015 då, under flyktingvågen. Hur ska det gå till då att inte det ska bli samma situation? Det är ju den stora frågan här. Och det vi gjorde 2015, jag skulle inte kalla det ett misstag, för det är så systemet ser ut och det är samma system idag. Så att vi har egentligen 3 alternativ här. Nummer 1, det är att vi gör på samma sätt som 2015. Det vill säga Migrationsverket upphandlar boende och då är det utbudet som styr var de hamnar. Med all sannolikhet så hamnar de på samma orter som förra gången. Det ser vi redan nu när vi börjar få in platser. Det andra alternativet, det är att eftersom vi har en samsyn med SKR och de flesta kommuner att vi behöver göra annorlunda, så gör vi någon slags frivillig överenskommelse och så, men systemet ser inte ut så riktigt och håller det, är det hållbart. Det tredje alternativet, det är ju att vi ändrar systemet och då är det ju lagstiftning som krävs, men då blir det tydligt för alla. Mm. Och vad tror du då? Kommer ni komma fram till en liksom frivillig lösning där det blir en jämn fördelning eller kommer det behövas lagstiftning? Alltså, ingen vill tillbaka till 2015. Där är alla överens. Då finns det en stor vilja och då finns det, brukar man kunna komma fram. Lagstiftning, det är inget som man oftast gör på väldigt snabbt. Så jag tror det är en kombination av att vi ser det här, både Migrationsverket och kommunerna. Vi går in i detta tillsammans. Men med ett bortre sikte att det här förtydligas genom lagstiftning. Och vad är det för beslut du vill då att regeringen ska ta i lagstiftningsform? Då handlar det ju om ersättningsfrågor och fördelning. Idag har vi bara fördelning för de som blir bosatta, folkbokförda och bosatta. Och de som kommer från Ukraina, de är under massflyktsdirektivet så de blir inte bosatta. Så det är egentligen fördelningen och att alla är överens om den. Och då blir det tydligast med lagstiftning. Mm. Men nu är ju massa människor redan här. Alltså, kommer ni hinna
kommer det här hinnas med liksom innan, eller kommer det bli som förra gången att de hamnar på samma ställe? Om inget annat händer, då blir det som förra gången, för att vi ja, men hur ser du på förutsättningen att något annat ska kunna hända inom en rimlig tid? Ja, men det tror jag. Alltså, jag eftersom alla är överens. Sen är det juridiska hinder och sen så allting måste finansieras. Så det är inte bara att köra ett handslag. Men om vi kan se att det är så här systemet ska se ut i förlängningen, då kan alla förbereda sig för det. Kommunerna kan få planeringsförutsättningar och så blir det inte så att det är en liten kommun som ska bygga en stor skola. I förra flyktingvågen då fick ju Migrationsverket hård kritik för dålig framförhållning. Alltså det kunde komma 100 pers till en liten kommun och så hade de fått reda på det bara dagar innan. Kan du lova att det inte kommer hända igen? Nej, det kan jag såklart inte lova. För att det var ju också så att folk kom ju i den omfattningen. Vi kunde inte vända oss om och bli arga på någon och säga hur kunde det komma 2000 den här dagen? Det gjorde det. Och då får man laga efter läge. Nu har vi lite bättre framförhållning, men det är fortfarande så att detta är ju det akuta läget. Så det är ju många som bor i gympasalar och här ser vi husvagn. Så på lång sikt så är det inte riktigt det boendet som barn kan bo i, gå i skolan och kanske vara här beroende på hur lång tid. Kommunerna de vill ju väldigt gärna veta hur de ska ersättas nu. Vad har du för besked att ge idag kring det? Ja, idag så är det krona för krona. Alltså för det som de gör nu så får man betalt för sina faktiska kostnader. Ni fick ju också kritik från Riksrevisionen att handläggningen av de här för att kommunerna skulle få sin ersättning var jättekrånglig. Alltså kommunerna fick anställa hundratals personer för att få sin ersättning. Har ni gjort någonting åt det? Ja, det är också en viktig fråga här. Och nu är det ju lagstiftning. Migrationsverket stiftar inte lag. Utan ja, ni fick ju kritik alltså för att ni hade en krånglig handläggning. Nej, lagstiftningen var krånglig. Vi skulle handlägga. Detta var förvaltningsrättsliga ärenden. Det var inte räkningar som skulle betalas. Men problemet var ju att till slut så låg vi ute med 11 miljarder. Kommunerna hade 600-700 personer som skulle göra detta och vi hade 250. Detta är inte Migrationsverkets bild. Det enda lösningen på det är schabloner. Men då måste man komma överens om vad är ersättningsnivån. Mm. Annars blir det på samma sätt som tidigare, för det är samma lag. Ni har också bantat myndigheterna så jättemycket de senaste åren. Ja. Och med bakgrund av det, skulle ni klara ni ett uppdrag? Vad är din bedömning som klarar myndigheten ett uppdrag här om det kommer 300 000 flyktingar? Nej, absolut inte. Utan i massflyktsdirektivet så är det ju förutsatt att då är det ju hela samhället, eller i alla fall det som man kan styra över, det är ju alla kommuner och Migrationsverket. Så att det är ju en sak som man måste göra tillsammans. Och det är ju klart, vi var 9000 och nu är vi mer än halverade och budgeten är ännu mindre. Vi hade 100 000 platser, när konflikten började så hade vi 10 000. Men det är inte riktigt problemet. Vi har alltid vetat att vi skulle gå ner. Händer det någonting, då måste vi växa igen. Tack så mycket, Mikael Ribbenvik, för att du kom till Aktuellt. Tack. Malin. Vi ska fortsätta prata om flyktingsituationen och nu om internflyktingarna. För de allra flesta som tvingats lämna sina hem på grund av kriget finns ju kvar inne i Ukraina. Jag pratade tidigare idag med Jan Egeland, generalsekreterare för Norska flyktingrådet, som har 30 års erfarenhet av internationellt arbete i humanitära kriser. Situationen kunde inte varit värre, för detta är en krig i tättbebyggda områden mitt i civilbefolkningen, där kvinnor, barn, äldre, funktionshemmade som nå betalar prisen för att äldre män på min ålder som sitter med slips i Kreml och andra städer och inte kan bli eniga med varandra om principer och spörsmål och gränser som är fjärnt från realiteterna till civilbefolkningen i fälten. Det kunde inte varit värre än det är nu, och på många måter så säger vi varje dag nu har det blivit ännu värre. Det må bli en avslutning och den må komma väldigt raskt för katastrofen blir fullkommen i hela Ukraina. Och det är alltså över 40 miljoner inbyggare i det landet. Om vi tittar på den här situationen inne i Ukraina nu, alltså vad är mest akut för människor där?
Det viktigaste nu är ju att komma i säkerhet. Vi må ha en humanitär vapenvila. Två funktioner i en vapenvila. Det ena är att få hjälp in till de som inte kan flykta och de som är belägret, sånt som i Mariupol. Och det andra är att få de civila som önskar att komma i säkerhet, att de kan komma ut till en trygg havn i den riktning de önskar själv och flykta. Så det första är ju säkerhet. Så är det bland de ting vi nu diskuterade bland annat för en timme sedan här, är att få fart på en försyningslinje, en livlinje in från nabolandet in i Ukraina med mat, nödhjälp, alla de nödvändighetsartiklarna som de tränger och som de inte kan köpa lokalt. Vi har fått igång cash distribution, alltså kontantdistribution, alla de städer där det fortsatt är ett marked för de som flykter. Och så må vi få igång kollektivcenterhjälp. Hundratusener vill nå samlas på skolor, i gymnastiksalar, i kollektiva centra, och de vill mangla där vann- och sanitärförhåll. Ettervärt vill också mangla mat. Så det är en enorm hjälpoperation som nu är under planläggning. Med då din erfarenhet av fredsförhandlingar i Syrien också när det gäller Palestina-Israel-frågan. Alltså vilken chans tror du att diplomatin har i det här läget? Kommer samtalen kunna leda till fred? Det må bli mer press diplomatisk på Ryssland. En vapenvila. Separation of forces, att man träcker tillbaka styrkorna i aktiva fientligheter, och så börjar diskussion om genuina spörsmål som Luhansk och Donetsk och Krim och om Ukraina ska vara del av NATO eller ej. Detta må lösas vid förhandlingsbordet, och det kan det göra. Och sist då, för människorna i Ukraina nu, de mest utsatta, vad känner du för hopp för dem? Jag fruktar att det kan bli mycket värre, för denna krigen vill bli det kunde bli en stillingskrig som gör att de civila inte bara är lider i några veckor, men att de lider i år. Det är det värsta scenariet, och det är därför vi må ha alla må göra sitt yttersta för att få denna vapenvila som kan bli begynnelsen på fredsförhandlingar som kan göra slut på galskapen. Jan Egeland, tack för att du var med oss i Aktuellt. Jo, tack. Och imorgon kväll då kommer hela Aktuellt att sändas från Polen, dit ju de flesta flyktingar som lämnat Ukraina flytt. Och med det så lämnar vi rapporteringen om kriget för den här kvällen. Ja, det gör vi. Till svenska nyheter då. I Malmö så häktades idag den 18-åriga elev som misstänks ha mördat två lärare på sin skola. Han häktas på sannolika skäl misstänkt för morden. Ja, och under dagen idag så hölls en tyst minut för de båda offren. Ljudet av en knappnål kan höras. En tyst minut för de två lärare som föll offer för det senaste skoldådet i Malmö i förrgår. Idag klockan 12 tystnade skolor över hela landet för att hedra dem. Tack så mycket för att ni kom ut. Förlusten har varit påtaglig även för lärarkollegor i andra delar av landet. Och händelsen väcker mycket frågor om riskerna i skolan generellt. Det faktum att lärare som har en stor samhällstjänst, att de blir mördade och att det är sina egna elever, känns ju väldigt läskigt. Och personligen, om jag gått på den skolan, hade jag nog inte velat gå kvar ens. Som du säger, det är någon i min lärarkår, en kollega, eller två kollegor. Och samtidigt så ska jag då vara en trygg förebild och någon vuxen att prata med. Och samtidigt känner jag själv att jag behöver det stödet. I Malmö håller skolan fortfarande stängt för elever och personal, men väntas öppna igen imorgon. Fokus just nu är krishantering. De kan väl inte säga något annat än misslyckande om en sån här händelse inträffar. Det ska ju inte hända, såklart. Men det hände ändå. Det hände ändå. Och det får väl utredningar visa. Kunde vi ha gjort något annat sätt? Den misstänkta 18-åringen är en elev på skolan.
Han har erkänt morden och häktades idag på sannolika skäl av Malmö tingsrätt. Men där finns ett motiv. Han har talat om det. Där finns möjligen också en triggerpunkt i lite grann i nära bakgrund till vad som har utlöst alltihop. På plats under häktningsförhandlingen fanns också några elever från skolan. Det har varit väldigt svårt att greppa vad som har hänt och förstå det. Alla fortfarande är lite chockade. Jag själv känner det i alla fall. Det går inte riktigt att smälta att någonting sånt här kan hända på den skolan som jag själv trivs väldigt bra på i alla fall. Det känns väldigt overkligt. I kväll kom beskedet att USAs tidigare utrikesminister Madeleine Albright har avlidit i sviterna av cancer. Albright, som blev USAs första kvinna på posten, tillträdde 1996 under president Bill Clintons andra ämbetsperiod. Hon blev 84 år. Och med det har vi kommit fram till vädret. Ja, så är det. Och Per-Erik, det är soligt och extremt torrt. Ja, det har det varit. Mars har ju börjat ordentligt varmt och torrt, precis som Katja sa. Och det är framförallt i de östra delarna från Hälsingland och sen hela vägen ner mot Skåne som man egentligen inte har fått en enda droppe. Så att här är det otroligt lite nederbörd som har kommit den här månaden. Samtidigt så har det varit ordentligt varmt och det är framförallt uppe över norra Norrland som de riktiga avvikelserna kan synas. Och det är uppåt 5-6 grader och egentligen så har vi haft temperaturer som vi brukar ha i april. Men nu är det ju så att kallluften är på väg. Troligt ser vi så att den kommer att hålla stånd lite grann här i den södra delen av landet. Men sen framåt helgen så kommer den att fara ner och ta över i stort sett hela landet. Och kan det bli återigen tal att vi får en del byar av både blötsnö och snöfall också i den södra halvan av landet. Idag så har vi haft rätt mycket nederbörd som har pressat på i fjälltrakterna. Det har varit lite stökigt väder i norra fjälltrakterna. Det här kommer att avta allt mer. En molnskär kommer att röra sig långsamt söderöver. Och över de mellersta delarna av fjälltrakten så kan det säkert vara en del regn till en början. Det kommer vara en del luckor i bondtäcket, dels uppe i norra Norrland, dels i söder. Återigen så är det ganska kall start på dagen, men sen har vi då högtrycket som fortfarande ligger nere i söder som kan trycka upp temperaturerna till drygt 15 grader. Men i norr så är det inte de temperaturerna längre, utan nu har kallluften kommit över de nordligaste delarna och där är det bara enstaka plusgrader som gäller. Framåt kvällen sen tror jag så att temperaturerna ganska raskt faller i söder. Återigen ramlar ner på minussidan och dessutom är det en del nederbörd som driver ifrån fjällen. Fjälltrakterna upp över mellersta norra Norrland och i och med att temperaturen har ramlat neråt då så blir det en del snö eller blötsnö. Framåt fredagen sen, ja men då kan det bli ganska besvärligt återigen. Det är framförallt fjälltrakterna som kommer att få kraftigt snöfall eller någon blandning av regn och snö. Däremot i söder fortfarande högtrycksbetonat fast. Nu är det ju så här att vinden tilltar allt mer så att vi får nog räkna med att det blir hårda vindbyar i fjälltrakterna och dessutom så blir det nog en del friska vindbyar också i söder. Sen har vi då den här kallluften som börjar etablera sig. Under måndagen så börjar den smyga ner söderöver men det fortsätter att vara torrt i stort sett hela landet och sen framåt söndag måndag. Då har vi ett par attacker som kommer in över landet och som ni ser då är det en del blötsnö eller snö som också kommer ner i söder. Per-Erik, tack för det. Och vi ses igen om en liten stund. Ja, klockan 21:59 närmare bestämt. Och nu har det blivit dags för Kulturnyheterna.